Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle testa och göra ett wear test, alltså ett check-in under dagen där jag visar er hur mitt smink ser ut med det nya märket Make the Make. Jag har fått hem 5 stycken grejer som vi ska testa idag. Jag har också fått hem tidigare, för rätt länge sedan nu, borstar ifrån märket som jag tänkte att vi skulle använda idag. Jag älskar de här borstarna, jag har pratat om dem massor på min kanal tidigare. Men nu är det alltså sminket då. Det här är en av de launchesarna som jag har varit mest exalterad över, antagligen på väldigt länge, förutom kanske när det gäller ögonskugga och så då. Och om ni undrar förresten vad jag har för ögonskugga, så är det första delen har jag spelat in utav Mini Breaker ifrån Jeffree Star Cosmetics. Men i alla fall, Make the Make, jag har på framme Skin Citys hemsida. Make the Make är skapat för eller ihop med Skin City liksom. Och då i alla fall, det här är, jag kommer läsa innantill. Make the Make är makeup infused skincare. En kombination som för samman den mest aktiva hudvård och lystergivande makeup. Denna kombination behandlar och vårdar din hud samtidigt som den framhäver dina naturliga drag. Det är alltså själva beskrivningen. Det står lite mer, jag kommer länka hemsidan och allting här nere med alla produkterna givetvis. Det finns primers, foundations, concealers, highlighters, bronzers, setting powder, borstar. Och borstar har jag som sagt, det finns fler borstar än de jag har. Jag fick också 2 borstar i det här kittet, men jag har dem redan. Det är bland annat den här som är Make the Make Sheer Foundation. Och sedan är det Make the Makes Bronzer Brush. Och ni ser att den här är använd, för den här använder jag mer eller mindre varje dag. Den är så himla bra. Så jag öppnar inte dem nu. Jag får se om jag behåller dem eftersom jag redan har dem. Jag har extremt mycket borstar. Jag är väldigt sugen på att lägga båda de här egentligen, men mest bronzer brushen i mitt kit. Jag får se lite. Men de fick jag i alla fall med. Sakerna som jag ska visa er idag är... Sakerna som jag ska visa för er idag är Niacinamide Soft Focus Primer. Det här är alltså en primer som är blurring och smoothing. Det här är alltså inte en typ av primer som jag brukar använda. Jag är väldigt väldigt torr, som ni ser är jag väldigt väldigt glansig. Det är för att jag har lagt maximalt fukt och givetvis min SPF. Jag ska ut idag ju, jobba och sånt. Så den här ska vi i alla fall testa. Det är alltså en väldigt intressant produkt. Jag tror att den kanske kan funka för mig nu när det ändå är sommar, jag svettas en del och så. Men annars använder jag mer eller mindre alltid en återfuktande primer. Sedan är det dags, vi kan ta concealer. Det här är deras Peptide Perfecting Concealer. Det här är en lätt täckande concealer som lämnar ett airbrushed effekt. Och den har då peptider och det är lite som en ögonkräm med lite färg i. Väldigt, väldigt spännande. Ja, väldigt, väldigt spännande. Sedan har jag fått hem deras Squalene Soft Compact Foundation. Och den här är Silky Soft och Buildable Perfection. Och jag har fått den här i färgen N4, concealern fick jag i N3. Sedan har jag också fått ett Vitamin E Illuminating Balm. Och skin-effekten här är Light Reflecting och Pearl Luster. Jag vet inte riktigt hur den här kommer funka uppe på foundationen eftersom det är ett puder, men jag får testa mig lite fram, hoppas att det funkar. Och sist men absolut inte minst så har jag fått deras Vitamin C Soft Compact Bronzer. Och skin-effekten är Sunkissed och Natural Tan. Och den här har jag fått i shade S2. När jag fick hem de här så blev jag lite skeptisk, jag swatchade dem givetvis och allting kändes för mörkt. Jag har brun utan solat mig, tror eller ej, lite i natt. Jag tog inget stort lager och inte några jättemängder, så att jag är bara en nyans mörkare ungefär än vad jag vanligtvis är. Och jag hoppas att det här kommer funka nu. De här är de, jag har fått produkterna som är de ljusaste för gul eller neutral underton. Det finns en ljusare i rosa underton eller ljusare, men då är de lika ljusa antar jag för en rosa underton. Men det som jag är mest så här, vad ska man säga, besviken eller så på färgmässigt, det är att jag hade velat ha S1 eller SP1 kanske det blir, för att den är varm, den här bronsen är kall, så jag vet inte riktigt hur den kommer kännas på min hud. Men jag jämförde den igår mot min Marc Jacobs bronzer och den är väldigt lik, bara något något mörkare. Så jag tror att det kommer funka idag i alla fall. Jag hoppas i alla fall det. Men nu tycker inte jag vi skjuter upp den mer, utan nu applicerar vi de här på ansiktet och ser hur de känns. Okej, jag skulle
Jag gjorde lite såna här inserts så att ni såg bilderna ordentligt innan jag började peta för mycket i produkterna. Och då gjorde jag så här. Kolla nu. Då gjorde jag så. Den här är tyvärr fortfarande alldeles för mörkt. Och nu ångrar jag att jag pillar i den, för nu kan jag inte ge bort den. Så lite besviken måste jag säga. Jag kanske får testa och beställa, vad heter det, den flytande foundation. Den kanske smiter in lite snyggare i min hud. Men som ni ser finns det inte en chans att den där kommer funka för mig. Men det gör ingenting, jag börjar med att använda primern och ser hur det känns. Primern kommer i en jättehärlig förpackning, jag älskar den här när det är en squeeze tube och en pump. Den känns inte så... Oj! Jag trodde att det här skulle vara mer en silikonbaserad. Jag förstår att det är väldigt annorlunda produkter eftersom det är hudvårdsprodukter. Men jag trodde nog att det skulle vara mer av en sån här silikonprimer som fyller igen allting. Men vi testar och sprider ut den här och ser hur det känns. Innan jag berättar om primer så vill jag bara säga det också, vill jag påminna att jag har väldigt mycket återfuktande produkter eftersom jag trodde att jag skulle använda en puderfoundation under. Och sedan har jag en SPF, som sagt, jag tror att jag nämnde det i intro att jag har en SPF på ansiktet på sista lagret, och det är Shiseidos SPF 50. Den är väldigt glowy och lite oljig, men den brukar inte få mina produkter att slippa omkring. Jag använder den varje dag och har gjort väldigt väldigt länge, och därför så måste jag ta med det i inräkningarna, för jag har alltid den på mig, för den får mig inte att bryta ut och ingenting annat. Hur som helst, Make the Makes primer ska vi prata om nu. Jag använder den här lite. Mycket bättre primer än vad jag trodde. Den är verkligen lystergivande. Jag skulle säga att den nästan har lite rosa tint, eller lite, alltså lite mer så, för att jag har en annan tint på mina kinder nu och jag har en väldigt hälsosam glow. Det är svårt att säga uppe på SPF:en exakt hur mycket glow den ger, men jag ser en skillnad. Jag vet inte om jag tycker att den har blurrat så mycket, men jag har väldigt lite porer, alltså de syns väldigt väldigt lite. Jag har givetvis lika mycket porer som alla andra, men de syns väldigt väldigt lite, så att jag vet inte, jag har inte det problemet. Däremot så tycker jag att jag ser lite mer, vad ska man säga, jag ser lite mer facetunad ut liksom, och det gillar jag i alla fall. Om den här får min foundation att sitta på bra, så kommer jag att gilla den, det vet jag. Jag är som sagt, hoppla hoppla, jag är som sagt väldigt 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 chockad över hur bra, alltså hur bra den kändes på huden. Den luktar ingenting heller specifikt, och jag gillar verkligen förpackningen. Det känns som att den här plasten också, det har inte jag tittat upp nu, men det känns som att det skulle kunna vara en sån här återvunnen plast, för det är lite så här, den är inte lika hård som annan plast, utan den är mer så här formbar typ, vilket är okej. Men jag ska plocka primer foundation, och jag applicerar också min foundation då, så att ni får se, med sheer foundation brush. Det är en platt kabuki. Jag vet inte riktigt varför den här heter sheer foundation, för att den här är hårt packad och jag tycker att den här packar på foundation väldigt bra. Men jag applicerar i alla fall foundation med den här. Okej, nu har jag applicerat min foundation. Som ni ser, jag har använt L'Oreal's 24 hour fresh wear. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag sitter och är väldigt besviken. Jag kommer göra det här wear testet ändå, men jag har nu insett att undrar om den här också är för mörk nu. Jag trodde ändå att concealern skulle kunna funka, men nu är jag lite mer skeptisk. Men Make the Make Peptide Perfecting Concealer är en concealer som jag tror att jag kommer älska när man bara vill ha. Jag har ganska mörka underögon tycker jag själv, och jag stör mig ofta på det, så därför så tänker jag att det kommer bli gött de här dagarna när man inte vill ha lika mycket smink typ nu i sommar. Och speciellt också jag som har väldigt torra underögon också. Så att det blir spännande att se. De har också en till concealer, de har också en till foundation, om jag inte nämner det på foundation. Och jag är väldigt sugen på att testa dem också. Men jag har pratat om det här lite på min Instagram. Just nu så försöker jag att inte handla så jättemycket smink. Det går inte jättebra. Men jag försöker verkligen, för att vi har precis flyttat. Det blev väldigt väldigt dyrt. Jag har precis börjat ett nytt jobb, vilket gör att jag har en månad nu när jag inte får några pengar alls efter överlapp av liksom pengar och så. Så att jag försöker att inte handla, men jag vill ändå gärna testa misten härifrån. Och du vet så, jag har fått väldigt mycket kommentarer om att jag vill, att ni vill att jag ska testa highlighten, alltså den glossgrejen. Nu ska jag testa den här idag och se vad jag tycker, vitamin E-grejen. Men vi kommer till den snart. Men hur som helst, nu fortsätter vi med concealer, jag ska inte tjata om det. Man
snurrar upp den, vilket jag tycker om. Det är en metallisk grej uppe, det är ingen svamp, vilket jag också tycker om. Den kommer också vara kylande, jag kände lite på handen då när jag swatchade för färgernas skull. Jag tror inte att det är jättehög täckning i den här, men vi får se. Så jag lägger den här under ögonen, och om jag har någonting annat litet att täcka, så får vi se hur den känns. Den är från burk. Men vi kör ändå, ärligt talat. Den är för mörk, det är den. Åh, vad ledsen jag blir. Till och med när jag busar, hörni. Jag tror att den här concealern skulle funka utmärkt att använda med fingrarna, men jag ska testa med en svamp. Det här är Kix Beautys svamp. Okej. Okay. Men wow! Det var mycket mer täckning än vad jag trodde. Jag trodde det bara skulle vara en lätt vil av färg. I kameran nu, i viewfindern, i spegeln, så ser det helt okej ut. Men jag vet att den är för mörk. Det kommer inte ha någon uppljusande effekt givetvis. Men det ser faktiskt inte kaos ut. För er som inte visste det, så är det faktiskt bra att gå upp en halv eller en storlek på färg på concealer. Om man vill ha, alltså gömma mörka ringar. Om man går för ljust så kan man faktiskt framhäva mörkheter i ansiktet. Så att det känns bra. Men jag ska testa och blända ut lite med fingret. Jag har ju naglarna nu, så det är lite svårt. Jag vill bara se hur den känns. Nej, jag gillade den faktiskt med svamp mest. Men wow, den hade mycket bättre täckning än vad jag trodde. Den känns inte alls under ögonen. Jag förstår verkligen Lina, jag länkar hennes Instagram här eller nere i infoboxen, som jobbar för Make the Make. Hon har varit med och framtagit de här produkterna och så. Superduktig tjej, hennes Instagram är bomb. Jag såg att hon liveade igår kväll med en av sina vänner. Och då pratade de om det här att hon gärna använder den här som ögonkräm då istället. Och jag förstår verkligen vad hon menar. Den känns bara, första intryck nu, väldigt väldigt återfuktande. Utan att känna tung. Jag kan tänka mig att den här är utmärkt om man inte har något annat smink. Eller bara har något lite smink på ögonen. Du vet, lite bryn, lite läppglans kanske. Så förstår jag verkligen vad hon tycker menar med det här. Än så länge har den inte lagt sig speciellt mycket i fina linjer. Jag ska sätta den för att jag ska jobba hela dagen. Men, ja okej, den har lagt sig visst. Men inte så farligt, och eftersom den är så mjuk så tycker jag att den ser väldigt alltså förlåtande ut. Jag måste säga att jag tycker att det ser väldigt bra ut oavsett. Men i alla fall, vi ska sätta den här concealern alldeles strax. Men innan jag gör det, för att jag inte ska glömma bort att jag ska använda den här, så ska jag använda Make the Makes Vitamin E Illuminating Balm. Och jag vet inte riktigt hur jag ska placera den här. Jag tänker testa med fingrarna, men vi får se. Det här är alltså ett glansigt balm med skimmer. Oh. Ah, oh, wow. Ska vi swatcha först kanske? Åh, oh, jävlar. Åh, oh, damn. Jag kanske skulle ha valt en foundation som inte behöver sättas ner, men vi testar nu då. Jag tar på fingret här och applicerar. Oj. Ooh. Oh, wow. Okej, nu blev jag ännu mer taggad på att testa. Men gud. Jag ska bara se vad som händer om man går över med svamp. Men wow, vilket glow verkligen. Jag tror att jag föredrog det med fingret. Okej, jag tror att ni ser vad jag ser. Vilket glow. Det här, hörni. Wow, vilken glöd. Tyvärr, eftersom jag ska jobba en hel dag, så måste jag sätta mitt ansikte lite. Men jag behöver inte sätta mitt ansikte så här vid den här, men jag vill verkligen att ni ska tänka på det. Nu testar vi ju inte en foundation, så wear testet blir ju inte lika viktigt. Jag kommer fortfarande visa er hur jag ser ut efter jobbet. För övrigt så har vi haft det här sminket på ganska länge redan. Klockan är 8:30. Och jag vill bara säga det att jag kommer ha den här på mig tills jag slutar jobba. Jag är hemma någon gång efter klockan 5 tror jag. Och det berättar jag mer om då. Och då ska vi se hur det har hållit upp, men jag kan inte sätta på de här ställena nu. Och det är lite oroväckande, för den här bronsen ser väldigt, väldigt matt ut. Så frågan är hur den här är ihop eller över puder, eller nu då under puder. Men wow.
Vilket naturligt glow. Wow, wow, wow. Jag ska sätta mina underögon, det gör jag med en Linda Hallberg puff och ett translucent powder. Jag kommer sätta concealer så ska vi se lite hur den ser ut. Nu lever jag farligt hörni. Jag har satt precis under ögonen på näsan för att jag gnuggar mig alltid på näsan för det är allergisäsongen. Så att annars är det borta på några minuter. Jag har satt jättelite här runt omkring. Men jag har lämnat kinderna, de är glansiga, de är kladdiga. Men inte så att de känns oljiga, så att jag tror att det finns en chans att sitta kvar. Det enda nackdelen är att jag blir väldigt varm på jobbet, så att kanske att det kommer smälta bort lite på grund av det. Underögonen ser fina ut, lite torra faktiskt, men inget överdrivet, jag tycker om den då. Och jag ska ha lite ögonskugga där sen med, så det kommer synas ännu mindre. Gud, jag är lite orolig att det här kommer smälta bort på jobbet nu, men är det så att jag behöver bättra på med någonting annat så kommer jag behöva göra det. Det är bara så, för att jag kan inte se ut som ett wreck på jobbet. Vi ska givetvis ha lite andra produkter. Jag måste bronsa mitt ansikte lite grann. Jag kommer använda bronzerbrushen. Det finns två borstar till. Jag kommer använda den här sen till lite rouge. Jag hade velat använda ett skimmer eller ett krämrouge, men det blir inget med det idag nu. Utan vi ska testa bronsen. Och jag har som sagt fått den här i SP2. Jag är lite skeptisk för att jag tror att den här kommer vara alldeles för mörk. När jag swatchade den försiktigt när jag fick hem den så kändes den för mörk. Och det gjorde ju även concealer och foundation och jag hade rätt på dem, så att vi får se. Men jag försöker att vara väldigt lätt på handen. Det här har de nog tänkt igenom tror jag. Kolla här vad perfekt den här bronzerbrushen passar i den här bronsen. Jag slår av ordentligt då och så ska vi se. Jag vill ju nu inte förstöra själva glansen då. Helvete vad mycket för mörk. Okej, så jag gjorde klart en liten tutorial på den här looken med Mini Breaker ifrån Jeffree Star Cosmetics, som jag inte sa det tidigare. Så det är färdigt. På läpparna har jag Buxoms Serial Kisser, det är en lipstain typ, som jag hoppas blir fint nu till jobbet. Men, jag ska göra ett litet wear test på det här. Tanken var ju mest att vi skulle testa foundationen, det blev ju inte riktigt så, eller hur? Men jag tänker att nu när vi ändå har den här videon in the work så kommer ni få en uppdatering när jag kommer hem från jobbet. Och det kommer bli kanske runt 18 eller någonting sånt, alltså ungefär, ja men från starttid ungefär 10 timmar. För att jag ska hinna gå ut med hunden och vi ska äta kanske, och du vet lite såna här grejer. Produkterna. Jag visste redan sedan tidigare att jag älskar borstarna. Jag ångrar ingenting av vad jag har sagt det. De är superfina. Jag älskar dem och jag tror att ni också skulle göra det. De är också bra pris, väldigt bra kvalitet. Det enda som jag har anmärkt, och det är bara personlig preferens, är att jag tycker att skaften är lite korta. Så jag tycker inte att man får samma kontroll. Men jag tror att det är en vanlig grej. Nu över till produkterna då. Jag vill prata om den ganska tydliga lilla, vad ska man säga, elefanten i rummet, färgerna. Make the Make har släppt väldigt bra nyanser utav färger tycker jag, speciellt för ett nystartat litet svenskt märke. Det går inte att jämföra ett litet nytt svenskt märke mot Tarte eller L'Oreal eller någon annan jätte liksom. Det går inte att jämföra, så vi ska inte göra det. Utan vi ska titta på vad det är. De har också, den ljusaste heter 2, så att de har ju liksom utrymme att gå neråt och de har utrymme absolut att gå uppåt. De har en bra färggrej tycker jag, på de flesta grejerna, på både bronzers och allting. För mig själv så är jag förblekt tydligen också med brun utan sol, att komma undan med basprodukterna. Just nu så tycker jag att min bas ser helt okej ut. Concealern ser riktigt bra ut faktiskt, det måste jag säga. Concealern kommer jag absolut fortsätta använda, speciellt om den fortsätter vara så här fin. Nu med vad heter det? Ögonskugga på, så ser mina underögon perfekta ut. Och de har täckt nästan allting. Hade jag velat så tror jag att jag hade kunnat kanske bygga upp den. Jag vet inte om den är uppbyggningsbar. Så att den hade täckt precis allting. Men jag tycker om färgvalen. Det är bara synd att jag hade varit så extremt taggad på den här launchen. Och så fanns det inga bra färger för mig, vad jag tror. Jag ska titta lite mer på den flytande foundationen och elastic concealer. Och se om det finns en färg som kanske passar mig lite bättre där. Jag vet dock inte om det är så. Jag vill också testa den andra primern. Eller jag tror att det kanske till och med finns två primers. Men jag vill i alla fall testa den återfuktande som har typ rosa på sig. Alltså så här texten. Det finns en melonmist som vi har pratat om mycket på Instagram. Att jag jättegärna vill testa och så. Men bronsen,
jag kan inte bilda en åsikt för att den var hemsk att jobba med när den är så fin, ful färg på mig. Så himla fel färg snarare. Nu tycker jag att det ser helt okej ut när jag har lagt rouge, allting är på. Produkten som däremot verkligen överraskar mig är det här vitamin E-balmet. Alltså ni ser mitt glow. Och det ser verkligen bara fräscht ut. Hade det här varit en bronzer i min nyans så hade jag sett fantastiskt ut i huden. Däremot så tror jag inte att den funkar så bra upp på pudergrejer, för att jag la lite på näsan nu det sista jag gjorde för att glöa upp det, och på näsan så bara blurrade det ihop lite. Det kan vara primern, det kan vara att den inte gick så bra ihop med foundation, det kan vara pudret, vad det nu är, men det var där jag la puder, där vitamin E-balmet gick då, och det gick inte. Men den känns inte, alltså den transferar inte och kladdar inte, så att jag tror att den sitter ganska bra där den sitter. Men det får vi se under dagen. Jag kommer sagt visa er i alla fall när jag kommer hem från jobbet, och om jag inte ska filma när jag kommer hem eller sådär, så får ni se även en update innan jag går och lägger mig. Men vi får se lite hur dagen blir. Eventuellt kanske jag filmar en liten snutt på min rast idag också. Det beror lite på. Men så här ser det alltså ut, ni får en närbild säkerligen precis i bild just nu. Jag tycker att det ser bra ut, jag känner mig fin. Men jag är besviken på färgerna. Inte för att Make the Make kunde ha gjort det kanske bättre, utan för att jag är så himla blek. Och nu önskar jag att jag hade brun utan solat mig fullt ut. Alltså en high bus liksom. Så att jag blir ordentligt busad så att jag kan använda det. Kanske gör jag det fortfarande. Men ja, jag är lite besviken i alla fall färgmässigt. Men produkterna, den här concealern ser jag mycket fram emot. Vi får se lite vad jag tycker också om primern. Jag tror att den kommer jag behöva testa flera dagar innan jag har någon åsikt. Men nu ska jag göra mig klar och gå till jobbet. Hej kompisar, nu är klockan strax 18. Jag har varit på jobbet och precis varit på en lång promenad med hunden. Det är alltså, om inte jag missminner mig så satte jag på mig foundationen och allting, alltså själva basen vid 8:30. Nu är klockan snart 18, alltså har jag haft på dem i över 9 timmar so far. Och jag kommer nu att ta mig sminket för att jag är så himla trött. Jag måste säga att jag har bildat mig lite nya åsikter om basprodukterna. För det första så är jag lite svart runt mina ögon. Det ser ni säkert, det är inte concealern som har släppt, utan det är mascaran som har smetat av sig. Jag använde en ny mascara i morse. Jag vet inte vilken jag använde för jag öppnade ny, men den ligger inte här så jag vet inte var jag har lagt den. Oavsett vad så tror jag inte att jag kommer använda den igen. För den har liksom tappat hela vägen ner här. Jag har inte touchat upp mitt smink någonting idag, inte ens någonting. Det har varit väldigt varmt, vi har ingen AC på jobbet och det har varit väldigt väldigt varmt idag. Och så, jag vill bara ha det sagt. För det första så är jag rätt olja på näsan, det är ganska intressant. Det är nog mer svett än någonting annat, plus att jag precis nu har varit ute på en lång promenad med hunden, så att man är lite extra sliten. Jag måste säga någonting, att både bronsen och den här vitamin E-balmet sitter perfekt. Jag tycker att bronsen, när jag kom ut i det riktiga ljuset, jag tittade när jag satt på spårvagnet till jobbet, jag tittade när jag var på jobbet, där vi har mer, vad ska man säga, samt ljus, så tyckte jag att allt det smält in mycket bättre. Men vinnaren i dagens liksom testargrej är faktiskt Peptide Perfecting Concealer. Jag har gillat den här jättemycket, jag kommer använda den här supermycket mer. Den har inte lagt sig nödvändigt mycket i fina linjer. Den har inte oxiderat, den har inte försvunnit eller kladdats ut någonting. Som sagt, jag ser mörk ut här, men det är mascaran då. Så jag tycker om den super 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 mycket. Den här kommer jag använda igen. Jag är lite sugen på att beställa då den ljusare, som är lite mer i rosa ton, i hopp om att den kanske är lite ljusare också, inte bara undertonen. Foundation, det behöver vi inte prata om, det var ju inte Make the Make då. Det här illuminating balmet dock, glowet är perfekt. Den har inte gått någonstans. Där jag la uppe på pudret liksom i morse, där har det skrapat bort, men det jag la på foundationen utan att sätta sitter perfekt. Det är så fint. Jag har fått så många kommentarer idag hur fin själva the illuminating parten var, och jag håller verkligen med. Helt fantastisk produkt.
kommer älska forever. Så den här och concealern är vinnande. Jag gillar verkligen formulan på bronsen nu när jag väl har haft den på mig. Den sitter jättebra, den har inte heller liksom skavts av eller ändrats någonstans. Men färgen är inte perfekt, så att jag är sugen på att beställa den ljusare färgen även där, eller den med annan underton, så. Så jag är super super taggad, som sagt, jag pratade gott om borstarna i morse. Jag vill slå ett slag för dem en gång till. Extremt fina borstar, ni kommer inte ångra er om ni köper några såna här. Om ni vill se, nu slängde jag något på marken. Om ni vill se mer Make the Make, lova mig att lämna en kommentar här nere, så att jag vet det, så jag kan beställa de andra grejerna. För övrigt, primern pratade jag inte någonting om. Jag undrar om det är primern som har gjort att jag har glidit av lite på näsan, men lite svårt att säga. Jag behöver testa den lite mer, så jag återkommer om den i en annan video snart. Men som sagt, vill ni se mer Make the Make, jag testar det gärna om ni vill se det. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Tack så mycket för att du tittade, ha en fantastisk dag. Och sen ses vi i min nästa video. Hejdå!